Eftersom nu är Skyways-monter, ni kanske inte känner till riktigt de här tillverkarna i Spanien, men ni kommer definitivt känna igen den här. Bomben. Väldigt välkänd sedan IVA. Vi har blivit presenterade till ett antal nya produkter. Vi har Claymore. Både rörelsesensor och med clicker. En 40 mm granat som är, bara har tre rörliga delar i sig. Vi har en granat som använder 9 mm lösplugg. Så man kan dra ut den här och släppa den. Den är också den är impact för detta. En ljudgranat. Ungefär lite som Thunderby fast du får med lite andra grejer. För att kunna få till det att den ska göra ljudet. Va? Vi har en liten, vad ska man kalla det, en liten granatkastare fast för pistol. Och kommer en väldigt litet paket som så här. Har ett antal kulor i sig. Laddas med gas. Monteras på vapnet, något sånt här. Och så när man drar så skjuter man iväg dem. Även vidare här är att de har sina granater. Både aluminium och i polymer. Och så bakom oss här så har vi även en mortar. Som kommer laddas med vattenballonger. Så kommer skjuta cirka 150 meter. Ställningen är inställbar som det ska vara. Allt om detta och lite till på Airsoft EB:s video från den här monten. Där de själva berättar om sina produkter.